Ja, idag var det meningen att Elfsborg skulle haka på Helsingborg där uppe i toppen. Men så blev inte fallet. Det blev förlust med 1-3 mot Gais på Borås Arena idag. Elfsborg bra i 10 minuter, sedan var det berömda korthuset. Sen kom målen på löpande band i andra halvlek. 0-1 kom i den 48:e minuten och det var Jesper Florén som stod för det. I 54:e minuten så ökade Erik Basson-Bäng på till 0-2. Och i den 65:e minuten så var det dags för Wanderson att göra 0-3. Sen i den 72:a minuten så lyckades Niklas Hult snygga till siffrorna lite grann till 3-1. 10 728 åskådare på Borås Arena idag i ett höstrusk som utan dess like. Jag tror inte de var nöjda när de gick hem idag. Nu får det spela sig upp så att inte lagen bakom kommer och sticker förbi, för att det krymper mer och mer avståndet här. Vi ska höra vad Magnus Haglund säger efter matchen. Ja, vi fick inkassera vår första hemmaförlust i vår 12:e match, hemmamatch. Mycket tråkigt. Förstås. Börjar matchen bra. Kommer ut och sätter... har bra fart. Bra rörelse. Och spelar till oss några chanser direkt i matchen. Första 10-15 minuterna ser riktigt, riktigt bra ut. Så att, som matchen gestaltar sig har det varit viktigt för oss att få utdelning där. Jag tycker att vi efterhand blir stillastående i halvleken. Och Gais kommer in i matchen. Ju längre första halvlek går egentligen. Utifrån att vi blir statiska i våra positioner. Andra halvlek hinner inte gå mer än 3 minuter för vi släpper in 0-1 på en kontring. Och sen så klart präglas den här matchen av att vi hamnar i underläge och att vi försöker. Men liksom efter den här inledningen i första halvlek så får vi inte riktigt spel att stämma resten av matchen. Och Gais kan försvara sig väl och kontra vast, och det blir efterhand en jobbig kväll. För oss. Och så klart sen efterhand vi försöker med 2 forwards och 3 forwards, så vi håller på och vi gör ett mål och vi har väl någon chans till såklart, men det blev ju aldrig, eftersom vi inte gjorde 2:an så fick vi aldrig den vittringen på poäng efter det. Det är väl egentligen ingen spelare som egentligen kommer upp i den normala standard som vi är vana vid att se våra spelare i eller prestera, så att tyvärr. Vi gratulerar Gais istället för en efterhand då en bra match.